Tjenare fan, hej Jonsson här. Idag så ska jag prova att vlogga på svenska igen, för det är ingen som vill kolla på mig när jag kör på engelska och FMedia har övertalat mig att prova. Så det kommer vara engelska undertexter på det här klippet om man vill det. Så om ni kollar på engelska så använder ni säkert dem nu. Jag hoppas ni tycker gött i alla fall, ni som är så satans griniga att jag pratade engelska tidigare. Hur som helst, min 740 fanns sämst. Det läk fan avgaser i sinne. Ni kan bara kolla det här klippet som jag skickat till Stoffe. Fy fan, och min topp är fan bara skit av. Så jag ska ta och byta topp. Både för att den läk, grenrörsbultar, den situationen. Jag kan visa det sen när jag tar löst den, alltså, för det är inte gött. Men vi måste byta topp i alla fall. Och när vi liksom gör det så tänkte jag att vi ska göra lite uppgraderingar. Men nu har jag jävligt bråttom bort till Saga. Så vi ska fara och plocka ut ventilerna. Han har verktyg och allt. Så att ja, vi ses där så får vi börja med det helt enkelt. Nej, vi är hos Sagas Machine Shop. Och ska ta lös ventilerna. Sitt gott. Ska jag få pilla bort den där? Ska man göra så här? Jag vet safe. Jag tror att snurra på honom lite. Nu. Mäktigt som fan. Klickar och grejer. Ja, nej men vi ska slipa till ventilsätena med myrafräsen. Nej, inte riktigt. Nej men jag har faktiskt aldrig plockat ut ventilen ur en topp för. Så att jag har Saga här så att allting går rätt till liksom. Vi ska hesa när jag bara gegga på Vi ska hesa när jävla gegga på ventilerna. Ventilpasta? Ja. Slipa in dem. För att det är otätt. Men de är lite tjuriga, ventilerna. De har ju varit där jävla bra tag. Man kommer ju gå götterna. Ja, nej, vad fan. Alltså, när man gör det här då lär man ju sig till att ha en verktyg typ, så man kan trycka ner det där. Sen så klickar man loss 2 halvor liksom. Knastarna. Jajamän. Sen så kan man lyfta ut allt. Fan, ilgött. Vad ska du göra med toppen då? Vi ska... Ja, just nu. Ja men, jo. Eller vad då tänkte du? Ja. Ska jag berätta för någon som kollar? Jag tänkte. Ja. Ja. Min topp i 740, den är jävligt otät tror jag. För det blåryker som fan när man kör en repa. Och ja, fick jag också bara 73 hästar så jag måste ha något att skylla på. Jag tror inte det försvinner ut genom botten i alla fall. Så tror jag det här vi har problemet. Så det här är en gammal topp från en motor som Leo Rasa. Som jag tänkte att jag ska använda. För då kan jag göra färdigt den. Och sen tvärbyta en kväll på 740. För att ja, det är min bruksbil. Så att då kan jag fortfarande använda det tills det att jag bestämmer att jag ska göra det här och det här taget på en kväll. Så nu ska vi se till att få ventilerna tät. Sen så ska jag ta portan i garaget. Hur fan det nu ska gå får vi se. Sen så ska vi plana. Jag vet inte hur mycket än. Men någonstans mellan 1,5 och 2,5 millimeter. Jag tror runt 1,5-2 millimeter kanske. Vi säger 1,75, det blir bra. Då kanske ni undrar så här, vad blir det för komp då? Ja, det undrar jag också. Det är vad så vet jag inte. Alltså jag är inte så jävla vass. Så att Saga får göra det här. Eller han får hjälp med att visa hur man gör. Så jag inte fucka upp någonting. Sen så har jag kollat typ 2 videos på YouTube hur man portar. Så jag tänkte bara matchporta lite. Pilla bort något skägg och ja. Det där är egentligen bara ord jag har läst på internet. Jag vet inte riktigt vad det där betyder. Men det är det man gör i alla fall, tror jag. Så att ni får ju ta det med en nypa salt. Ni får ta det för vad det är liksom. Sen har jag beställt kam och skit. Det är inget jättecoolt, men det får väl vara en överraskning. Det är alltid något, fan inte jag. Vi ska ta lös det här i alla fall. Ni ser man gör det inte så jävla klurigt. Så återkommer jag sen med processen. Så här sker det då ut när det är tomt. Ja, det är de här kanterna som vi vill snygga till. Nu minns jag inte exakt vilka ventiler det var som läkte. Ventilen så. Ja.
Men ja, man kan ju fylla här med typ T-röd eller något. Så kan man kika om det läker ut. Får det ut här typ. Eller det gjorde det för mig i alla fall. Så att ja, då tar man typ som ett polermedel på de här. Så kör man runt dem där inne och så blir det fan gott typ. Det här tycker jag är spännande. Kolla här. Men det här kan inte ha varit en kanal från början liksom. Nej, det är ju upp. Inte bäst. Du vet. Kolla det här då. Det är fan sus. Det är fan nära här då. Det är ju så på alla. Jo. Förutom där. Men vadå, har inte bara ärga? Men alltså det kan inte ärga sådär mycket. Gissa. Alltså jag stod ju med en spik och slog och det hände ingenting. Ja. Men Jag det- gillar ändå att du har stått med en spik och slått i toppen. Ja, men jag kan ju visa din bil också. Bara för att det är. Saggan är seriös vet du. Han har till och med torrsump och grejer. Det är coolt. Tjena boys. Jag börjar slipa in ventilerna här. Så jag tänkte visa hur fan det går till. På ett ungefär typ. Sen ska jag bara fortsätta. Men då har vi dina ventiler då va. Den här passar i här. Jag har allt numrerat i en låda också där jag lagt det så att jag vet vilken ventil som ska vara. De har väl typ nött in sig olika med tiden så det är väl bäst om man har samma saker på samma plats som man tog det sig från. Så jag har 2 stycken olika smetar här då. Som jag lånar av polaren. En finare och en grövre. Det här är typ polermedel egentligen. Typ som flytande sandpapper. Då har vi en kant här nere i toppen. Jag kan visa er sen. Och så har vi ju kanten på ventilen här då. Och de lär ju vara tät. För annars när de här åker liksom upp och ner i toppen. För att släppa in luft och släppa ut avgaser. Och det vill man ju göra liksom när när kammen vill det. Så om det läker ut här så tappar vi horsepower va. Och det är inte så jävla gott. Då kan man slipa in det med de här så att det blir helt tätt. Så lägg på lite sån där kräm här på sidan av ventiln. Så tappar vi ner den här. Sen så, jag vet att jag sa att Sagga han kör ju med skruvdragaren va. Så finns det ju såna här jävlar. Så du kan he på ventilen och liksom köra så här. Helt värdelöst tycker jag. De söger fan inte fast på 5 öre. Så jag tar en slang här. Så kommer jag ta och det här kommer inte ni se nu. Men det sticker ut som en bit av ventilen här nere. Så kör jag på en slang på den. Som ni ser här nu sitter ju slangen på där. Och då kan man som dra ventilen lite neråt i med själva slangen. Och sen köra slangen så här fram och tillbaka. Ni hör nu vart det lite tystare. Jag måste sätta dit slangen ordentligt bara så den inte lossnar. Men då kör man så här helt enkelt med det här grova. Då får man ju nu, det har läkt förbi rätt gott vid de här ventilerna. Den här toppen tror jag fan är orörd på 40 000 mil så det är inte så jävla konstigt. Jag tror ju att de här sätena är jävligt dåligt på toppen som sitter i. För att jag har ju aldrig kört bilen utan att använda launch control. Tills det typ inte låter något mer. Jag vet inte ens om det här är rätt sätt. Och jag orkar inte kolla någon YouTube-video. Men jag tror att det är ungefär så där man gör. Sen så när det börjar bli som tyst sådär. Kladdar jag på någon mer kladd. Kör ner igen. Och så kör jag sådär. Nu lossnar det här på slangen. För det är väl inte helt perfekt. Men jag har satans mycket enklare att göra så. Än att använda det här verktyget som man. Men det får ju som en kant med ren metall. Det är ganska enkelt att se vart fan du har slipat någonstans. Nu minns inte jag vilka ventiler som läkte. Det skulle jag ha märkt upp på toppen innan faktiskt. Men ja, då gör jag helt enkelt så. Tar jag och inspekterar så här. För det är ganska svart på de här sätena där det har läkt förbi. Den här ventilen verkar dock schysst. Se om jag ser några gropar och grejer. Och om jag måste slipa mer så slipar man helt enkelt med den där grova. Tills det ser gott ut antar jag. Sen tar jag den fina och kör en stund med den också så man får det riktigt poptätt. Tja igen boys. Nu har jag varit här och slipa
ventiler och skit. Tänkte visa hur det ser ut. Man ser ganska tydligt där det är liksom, där jag har slipat in dem. Sen är de ju också skitig som fan för ventilen, jag vet inte om ni ser det. Man ska ha haft någon sån här tvätt och skicka ner dem i sån här ultraljudstvätt. Men jag vet inte, jag har inte det. Och vet inte, jävla noga, det känns egentligen så. Okej, porta en Volvo Topp. Alltså ni måste bara se det här. Helvete vilken dålig jävla stoljävel jag har att sitta på. Hur som helst, det har ju inget med det här att göra. Nu, jag har aldrig gjort det här förr och jag har egentligen ingen aning om hur man gör. Men jag har kollat på internet. Lite grann, inte så mycket. Ni ser att jag kan måla rött här. Jo, varför har jag gjort det? För att jag hade ingen svart penna. Men hur som helst, om ni tar en avgaspackning, nu är det lite jobbigt för jag har inga boltar här. Beställt nya. Då ser ni att här i så är packningen mycket större än själva hålet i toppen. Spännande. Så är det egentligen överallt. Ni kan se här i överkant upp till vänster. Där är det inte så mycket, men här är det ganska mycket material som packningen bara täcker över så här liksom. Det finns mycket extra. Så det man gör då, det här kallas för matchportning. Då kan man göra det på insuget och grenrörelsen. Men det är att det helt enkelt tar upp det här materialet så att ja, det blir stort som packningen. Mer luft avgas ut går fan gott liksom. Då har ni liksom hålet här. Fan man kan se, det ser dåligt som fan. Men det här kommer upp från avgasventilen så åkte det ut här helt enkelt. Och ja, då tar man upp det här då. Och den här kanalen, jag kommer slipa upp det som en kona ungefär. Ni fattar, så jag brer ut här och så smalnar av inåt. Jag har hört att det sämsta man kan göra är att ta för mycket material. Så jag tänkte ta det lite light här. Kommer inte gå ut ända till kanten. Men ja, lite större. Sen göra som en kona inåt. Om man känner på avgassidan här. Så är det en ganska skarp kant härifrån. Och sen vidare ut med luften. Och jag kommer nog fila lite på den kanten också. Här på insugsidan är det som en bra och schysst radio. Så det känns nice. Så jag kanske kommer fila lite här. Förbränningsutrymmen, det vågar jag inte röra. Det är ju de här skålarna här eller vad man ska säga. Kommer jag lämna för sig själv. Så kommer säkert några undra, vad fan drar du runt toppen på bordet? Det kommer bli skador. Men jag ska plana den efter det här då. Typ 1,5 mm eller någonting. Jag får se. Så det gör inte så jävla mycket om man får några smårep på det här. Det är inte så jävla noga. Sen så kan det hända så att det finns några så här gjutningsrester här, någon skägg. Alltså det är typ som en liten rand eller vad man ska säga. Då lär jag ta bort det också. Jag sa så mycket sot här innan man ser ingenting. Så konar där inåt. Jag tror i alla fall man konar det där som inåt. Och sen så får man ju känna runt lite grann hur det känns. Och tänka liksom att luft ska kunna flöda gott. Sen kanske det här ger typ 1 hästkraft. Eller kanske till och med blir sämre för att jag gör det här än vad det var innan. Men det känns roligt att prova i alla fall. Så jag har den här för att fräsa ut material. Den här är inte perfekt. Och inte kanske gjord enbart för aluminium. Så vi får se hur fan det går. Men det är så jävla dyrt att köpa sådana här så jag vill inte köpa nya. Det här är ju budgetprojekt. Så jag har den här. Och så har jag har en dremmeljävel med sån här långskaft på. Så kan vi också använda. Men jag tänker jag provar att porta en och så ser vi det går och sen så återkommer jag med kameran. Jag har portat 2 avgas på avgassidan nu. Tror jag bara he bort den här. Det blir enklast så. Men om ni ser på de här 2 så kanske ni ser skillnaden. För om jag har packningen på den här då, ser ni allt det där röda där. Vi har ju mycket material här. Ta bort. Om vi kollar på den här då, så har vi faktiskt lite material runt kanten. Kan svårt ske. Men ja, om vi jämför det mot det här så har vi ju skitmycket material här. Samma med den här borta. Vi har ju som en liten strimma material runt. Jag vill inte ta det ända ut mot packningen va. För vi safear lite grann.
Men sen så märker jag ju, det kan ni se på den här specifikt, att här tar man nästan inte bort någonting. Här är det ändå lite grann, men här runt omkring, nu har jag nog råkat rubba av lite färg. Ni ser här omkring, där är det ganska mycket. Så här får man spendera lite tid och gå längre in här för att få rätt kona liksom. För att här där du inte tar bort så mycket behöver inte slipa så mycket inåt här för att få liksom en rätt kona. Jag vet inte, när jag kör med den här så försöker jag hålla lite vinkel så här, så man inte bara skär rakt in liksom, utan man har lite vinkel så att allting blir som en kona. Jag vet inte, om vi tar lampan och kollar in här, zooma lite så att ser man att det är som en kona där. Här så jag vet inte hur bra det här syns, men jag har försökt göra som att det ska kona inåt. Och det här tar inte så över lång tid. Jag har inte gjort det där inne vid ventilen på den där skarpa kanten. Det är lite läskigt, men jag tror att vi kanske småfilar lite på den med den här, för den är inte så aggressiv. Och jag ska inte ta bort så mycket där. Det går åt lite papper däremot, det gör det. Men nu har ni en grov idé på vad jag gör. Jag känner också med fingret så här hur det känns. Och det känns ungefär som det konar som original, fast det är typ lite större. Ja, så jag fortsätter så syns vi sen. Jag hittade förresten även en blå penna. Satan så mycket lättare att se än den här röda, så jag har målat med den istället. Helvete, jag kommer säkert få en hästkraft av det här. Men när man har bara 73 att tillgå så är den procentuella ökningen ganska hög. Nu är jag färdig med toppen. Jag satt den här för att spola av lite mer. Göra den schysst för att få ut så mycket spån som möjligt. Som sagt, när jag ska på planing, så att efter den här planen kommer jag spola ur den ändå. Men tänkte det kunde vara kul att kika i alla fall. Här är då porta. Avgaser, det har ni ju sett. Insuget däremot, det gjorde jag inte lika mycket på egentligen. Det var ju bara lite ökning av radien. Men sen så här nere, i nederkant på alla, fanns det som ett litet hörn. Så jag tog bara bort det lite grann så att det skulle flöda bättre. Så om jag vänder på steken lite, så ni vet, jag filar lite på kanten här på avgaset. Men så märkte jag att vid insuget liksom, vid dem, så fanns det en liten skarp kant här bara mellan. Så jag försökte fila alltså pyttelite på den. Och sen var det som inte så mycket mer egentligen. Det gick faktiskt jävligt fort. Skitsmidigt. Som sagt, det här är någon slags bonaportning. Jag har ingen aning om vad jag håller på med, så ta inte det här som någon slags lektion. Men om du är duktig på det här med portning, får du gärna skriva ner i kommentarerna. Eller om du har gjort det förr bara, jag har aldrig gjort det. Om du tycker det här ser vetigt ut, eller om du hade gjort på ett annat sätt och vad du hade gjort annorlunda. Så ta jättegärna några kommentarer på det, ifall någon som kikar på det här är van, kanske någon folkracekille eller något. Jag menar. Hur som helst, jag ville ha en cool ventilkåpa till min Volvo. Så jag har den här som är lackat svart och slipat typ asdåligt, så det känns lite vågigt. Hur som helst, så jag skaffade den här drömmen för ett tag sedan. Det var ganska länge sedan. Som har den här extendon liksom, som jag visade tidigare. För att jag ville gravera lite. Och nu jag har graverat lite små grejer. Jag vet inte, tror inte jag har visat det här på YouTube. Men om vi säger typ det här locket på hojen har jag graverat. Graverat lite små skit sådär. Men jag har alltid velat ta på mig något lite större. Jag vet inte. Det här oljelocket har jag också gjort. Men det är lite så här smygigt, för man ser inte så mycket i plasten. Nu såg man. Jag tycker det är ganska coolt. Det är lite så här lowrider-stuk typ. Lite fränt. Så nu ska jag prova att göra ventilkåpan. Jag vet inte om ni ser här. Men jag har som ristat ut några linjer. Jag har som inget att föra över designen med. Men jag skrev ut den här då. Så la jag den bara på ventilkåpan som jag hade lackat. Sen ristade jag ovanpå den med den här skruvmejseln. Och nu har jag designen här. Jag vet inte om ni kan se.
Ser ju också jävla vågigt och äckligt det efter jag slipar, men jag tror inte man riktigt märker det när man kommer bara se det graverade. Kameran kommer aldrig fokusera på det här. Men ni ser ju jävla liten den är i alla fall. Den är pytteliten. Sätt dem och gravera lite. Jag vet inte, jag kanske timelapsar en liten stund. Men alltså det här kommer ta tid. Så det ser det blir. Jag vet inte, blir det skit så får jag bara he på någon annan ventilkåpa. Jag vet inte. Jag har bara alltid velat prova. Det är lite fränt typ så här. Och egentligen så ska man inte göra det med en Dremel. Men ett graveringsverktyg, dra åt helvete vad dyr de är. Så att det kan fan fuck off alltså. Det skiter i. Kör med den här. Can't keep it home a lot, cause when I frequent the spots that I'm known to rock, you hear the bass from the truck when I'm on the block. Ladies, they pay homage, but haters say Dre fell off. How, nigga, my last album was The Chronic. They wanna know if he still got it. They say raps change, they wanna know how I feel about it. You ain't up on things. Dr. Dre is the name, I'm ahead of my game. Still puffin' my leaf, still Jag har lagt upp det här på Instagram och grejer så typ många har säkert redan sett det. Sen fuckade jag upp som fan här. Jag råkar börja fylla i med prickar där det ska gå runt. Det verkar inte synas så bra på kameran. Ja, men ni kanske ser där i alla fall. Fucka upp lite. Men faktiskt jävligt nöjd. Det här är typ det bästa som jag har graverat hittills. Det är lite roligt också för ingen har typ lagt märke till det på Instagram. Men oljelocket är ju också graverat lite grann. Det tycker jag är coolt. Men jävligt frän kåpa. Det var typ många som skrev åt mig och bara om du kan göra en sån här åt jag så köper jag gärna av det. Men jag måste få träna mer för att ja, jag känner mig inte bekväm att göra åt någon annan än så jävla vass är jag inte. Men det är jävligt kul att testa sånt här och det vart fan jävligt snyggt. Alltså gentemot hur resten i motorutrymmet till Volvon ser ut så kommer det här se lite opassande ut för det kommer se gott ut som fan. Vi ska väl fara och lämna det här i början på nästa vecka på planing för han sa att han hade tid att plana nästa vecka helt enkelt. Så att då blir det att ta av. Det lutar väl mot att jag ska ta 1,5 millimeter för jag tänker inte säga varför men ja, det lutar mot det i alla fall. Vi får se vad jag har bestämt mig för nästa vecka i alla fall. Så planerar vi av den där. Sen så tror jag att jag borde få hem paketet med kammen och allting nu idag. Om inte det så är det i början på nästa vecka. Så att allting borde vara redo för att sättas in alldeles strax. Very nice. Det var som del 1. Är ni taggad på att se mer vad som händer med den där? Om vi får mycket som fan kör med 740 så är det bara att stanna kvar på kanalen. Pratade med André också som där vi bänkade min tidigare. Om vi skulle komma förbi för en round 2 så kan vi se hur mycket den har ökat i effekt procentuellt och sånt i alla fall. Och om så we got to believe om jag tar mig över 100 hästar för det eller över om vi tar oss till 100 hästar 3-siffrigt. Jag skulle inte vilja säga att det är målet för att jag tror inte jag kommer nå dit för att jag har sån satans otur. Men om vi når 100 VHP då är ju ingen lyckligare än jag. Om vi säger så. Så att vi hoppas på det. Kanske får tanka 98. Vi får se. Det blir nog bra. Men hoppas att ni gillar den här videon. Om ni tyckte att det var bra att jag pratar svenska igen så skriv en kommentar där nere och gilla videon eller något mäktigt. Om ni tyckte det var sämst så gör det också typ. Sen har ni Instagram och sån skit här nere så får ni ha en bra dag fan. Hej då. Syns igen i nästa video. Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true.